Jag hittade en pärm med några gamla teckningar. Jag sa ju att jag gillar de där 56 Forden sen jag var liten, och jag hittade den här i vinter. Alltså. Nu är jag ju ingen stor artist, men man ser ju vad det är i alla fall. Ja, du har ju en sån bil ute på gräsmattan. Ja, jag har ju en sån på gräsmattan nu, och så även då en Fälen Victoria. Nu har jag ju ingen Bigfoot, men... Nej, men drömmarna fanns ju. Ja, de gjorde ju det. De gjorde ju det. Ja, vilka idéer. Läget? Jo, det är bra. Det är varmt. Ja. Själv då? Det är fint, det är fint. Skönt. Och hej Björn, ska jag säga. Hej Douglas. Hör du är en liten bilnörd. Ja, ja, det är väl så kanske. Lite va? Ja, vi säger väl det. Ja. Hör du, vi ska gå och titta på någonting här framme, för du har rätt mycket grejer. Så att vi börjar beta av på en gång. Okej. Okay. Var har du fått bilintresse ifrån? Det vet jag inte. Alltså det är det enda som existerar. Det har aldrig varit något annat egentligen. Ingenting annat har fångat min uppmärksamhet. Och här har vi någonting orange. Ja, Teleduett på amerikanska. Teleduett? Nej, inte riktigt. Vill jag ska tala om vad det är? Det är såklart. Okej, okay. Det är en Ford Fairlane Country Sedan. 1956. Jag lekte en sån här när jag var liten. Stod en sån här i skogen som alltså en skrotbil som jag och en kompis var och lekte mycket. Alltid gillar 56 Fordarna, så att... Man kan väl säga att du gillar Ford generellt? Ja, jag gillar alla bilar, men jag gillar nog mina Fordar mest. Mm. Du har inte bara en, utan du har ju någonting annat här. Ja, jag har en. Det står en Fälen Victoria, också 56. Den har jag haft i snart 20 år. Så du har två alltså? Ja, jag har ju några. har du fler? Ja. Jo. Men inte som går att köra. Men det finns väl några fler. Vad är det som är så speciellt med de här Fordarna då? Jag vet inte. Det är ju alltid ett jävla tjafs om märken fram och tillbaka. Men jag tycker att man har en hobbybil för att man gillar utseende. Det är ju min grej. Men föredrar du Ford före Cheva, eller är det bara att... Ja, men jag säger ju det igen. Titta på dem. Säger du med ett stort leende. Så att, ja. Och det här har du haft länge, säger du? Ja, det har jag haft 00 eller 01, jag kommer inte ihåg. Men den hade ju stått på skrot i 20 år när jag köpte den. Det var ju ett vrak. Men då satte jag ihop den med de medel och den kunskap man hade då, när man var runt 20. Hade du tänkt att renovera den sen bättre, men han har ju bara gått så att... Ja, han får väl gå ett tag till. Mm. Det är dumt att riva en bil som går, när man har annat att göra. Jo. Är det samma årsmodell? Ja, det är samma årsmodell. Hur gick det här till då? Den här hittar du? Ja, jag är med i Crown Victoria registret. Täcker ju alla Ford Mercury, Lincoln, 54, 55, 56. Det är inte bara kronvickar som får med. Då skulle det vara liten klubb kanske. Ja, men jag fick tips av en där. Det är en kille från Timrå, Roger, som har en som han kör med. Jag har varit så... Liksom, ja, jag kommer ihåg där vi var leka när vi var liten och vart förtjust i den. Och då fick jag tips om den här i Nyland och tog flera år innan jag följde upp. Men till slut får jag dit och ja, han var kvar och jag fick köpa den. Sen fick han ju stå och mogna som sagt och skämmas lite. Och sen körde vi på. Härligt ord att ja. Man får skämmas lite grann, man är risig. Ja. Och hur risig var den här då? Ja, han var komplett och ganska orörd, men den var jättedålig. Han var rostig alltså. Den var mycket rostig och han behövde ju allt. Men då fick han stå till sig. Han fick stå och skämmas ett par år uppe på loftet. Ja, tog jag ner och tog tag i den och nu går han. Nu har jag kört hela sommaren. Det är ju grejer kvar, men alltså nu är bilen... Börja använda dem så kan man fixa lite eftersom. Det väsentliga är ju gjort. Nu är det ju små detaljer kvar, det får man ta eftersom. Är det här originalfärgen? Det är inte originalkulören alltså? Nej, den här ska egentligen vara röd och vit, men jag har ju alltid gillat den färgen. Mm. Och då Lena tyckte den var fin, så då tänkte vi köra den då. Mm. Då blev det så. Men hur är fördelningen här då? Slår man tärning vilken bil man ska använda eller? Nej, det är väl sinnesstämningen. Ibland har vi haft bägge. Då har vi tagit varsin. Det går ju också. Så mycket jobb har du lagt ner på de här då? Det vet jag inte. Alltså, i och med att det är ett intresse, det är en hobby. Jag räknar inte timmar, jag räknar inte egentligen pengar heller. Utan det är ett intresse, det måste få kosta.
jag gillar ju att hålla på. Så att då... Men vad är det som skiljer de här bilarna åt då? Bortsett från att den ena är en kupé och den andra är en kombi. Ja, en av dem är, den är ju fin och den andra, det är ju en skrotbil. det är väl det största skillnaden. Ja, jag håller inte riktigt med, men ja. Sen den där skåpen, den har ju original snurra i. 292, treväxlad manuell overdrive. Den här, han är registrerad med en annan motor och skivbromsar och grejer. Han är registrerad så, det finns ju pappren och så att... När jag tittar på den här, ja. Bara för om vi ska prata detaljer och skillnader, ja. Lite grann. Den här har ett Ford-märke och ingen kråka. Ja. Den här har ett Ford-märke, ett annat Ford-märke, där står det Fairlane också. Ja. Egentligen är det så här att den här ska ju ha det där lilla Ford-märke och Fairlane-texten under. Det ska inte den. Den ska ha det här. Båda är fel. Kasta om huvudarna så blir det rätt. Ja, har du. Men som sagt, jag gjorde ordningen här. Den här hade stått på skrot i typ 20 år när jag köpte den. Den var ju, fattades ju jättemycket. Så att, då fick jag sätta ihop den med det man hade, det man fick tag på då. Alltså nu är det ju jättelätt. Nu när man är gammal och har lite mer pengar. Då är det ju bara att logga in på eBay och köpa den. Mm. Då var det inte... Då fick du jaga reda på skrotbilar i skogen eller få på en veteranmarknad och kolla i motortidningar. Det var ju mycket svårare då. Plus att du skulle betala den också. Ja, ska vi ta och poppa upp motorhuven på den här då? Får man se hur den ja, ser ut? Ja, det är inte, alltså det är ju inte så mycket att se egentligen. Ja, som sagt, det är ju en skrotbil. Men han fungerar. Det här är en 429 från en 68 Thunderbird som när motorn hade bara gått... Påstod de som jag köpte av 7000 mil. Det var en sån där lågmils importbil. Men jag rev ju motorn ändå. Men det stämde nog. Alltså den var alltså helt onött. Men han är bra. Han är stark att dra husvagn med. Ja, när jag var 18. Alltså då gick jag med i flera Ford-klubbar. Och, så jag fick matriklarna. Så att jag ringde runt till folk som hade såna här. Alltså Mendorer. Och undrade om de var till sal. Eller om de visste någon till sal. Men alltså då. Där slutet på 90. Då var det inte så gott om dem. Men nu kan du välja och vraka. Men till slut hittade jag en här på en annons i Bilsport. I Örebro. Så köpte jag en osedd och ja, fick ju hemma då. Fick han på jul till slut. Om vi ska vara lite kort. Mm. Ja, och här var det en originalmotor. Här är original typ. Ja, det är ju original, alltså det är ju en ny block, det är en 292, men en 59-as motor istället för en 56-a. Det var den som satt i. Det är väl bytt någon gång under resan. Jag har en annan luftrenare, men jag måste hitta ett pappfilter som passar till den. Ja, hur lång tid tog den här då, efter den har fått skämmas? Och... 2,5 år höll jag på ungefär. Men då är det ju det är ju, du håller på ett tag och så fastnar du för det fartas grejer och så får du spara pengar och så får du, alltså, det blir ju, du fastnar ju så där, men det är klart. Det kanske är en tjusning också. Är det vissa som är bara två dörrar ja, också? Ja, de heter ju Ranch Wagon. Det här är ju mer praktiskt tycker jag. Här var det ju superfräscht. Vad snyggt det var med ratten och instrumenteringen. Är det här original då eller? Ja visst. Och den här är ganska, men inte riktigt. Om du ser... Ja, nu är den ju inte kopplad, det fattas ju ett drev. Du ser här va? Det där har du inte i den. Eller i någon annan 56 Ford. Det här är från en 57 T-Bird. Aha, okej. Okay. Det är därför du säger att jag har nära blanka. Mm. Det var något jag fick för mig bara. Jag ville ha sådär. Mm. Alla de här instrumenten kommer från Thunderbird igen? Nej, det är ju bara den här som är speciell. T-Birden hade ju ja, kilometerräknare. De gick ju till 240 tror jag. Så att det här är ju Ford. Mm. Men det var ju den här. Och så fick jag köpa det instrumenthuset. För att det hade gått att göra om en Ford, ett Ford-instrument eller instrumenthus. Men det var enklare att köpa ett färdigt. Är det så här dörrsidorna ser ut original? Inte riktigt, men ungefär. Och så har du fått klä inredningen också, va? Jo, allting inne är ju omgjort. Och så har vi baksätet. Den här, de fanns ju med extra sät också. Jag har lite grann av de grejerna, men det räcker att vara 6 pers i bilen. Jag behöver inte kunna lasta någon mer folk. Nej. Jag är inte så... Så vi kollar hur den ser ut här bak då? Ja, ja. Visst. Är det här tvådelad lucka då, eller? Ja, visst. Här är en grej som fattas av. Det ska vara ett stag här inne som fäller den här. Den går igenom här. Ja, just det. Men jag har inte fått tag på ett, men det kommer väl. Det här var ju schysst. Ja, fick jag göra en liten låda där. För det är svårt med ljud i en sån här. Eller ljud, men man vill ju ha lite radio i alla fall. Men då har jag gjort han. Det är snabbkopplingar på allt. Va? Det är lätt att bara lyfta ur den. Ja, visst. När man ska köra ved och grisar och sånt. Ved och grisar är det? Ja. Nej, men så gjorde jag...
se att tänder uttag. För då kan ungarna ladda plattorna och telefon och allt skit. Ja, alltså när vi far någonstans då är det lite lugnare i baksätet. Jättefin. Jag är jättenöjd med den här bilen. Det är jag. Det är... Säga något annat och ljuga. Men vad var drömbilen? Var det en kombi eller en... Nej. Det har alltid varit den där. Alltid. Ja. Men då fick jag ju drömbilen så fort. Så att då måste man ju fortsätta drömma. Men en cab ska jag gärna ha. Men ja, kanske någon gång. Ja, jag har ju några objekt. Men det är också 56er. Men ingen Sunliner. Vad är långsiktiga målet med de här då? Vadå? Med bilarna? Ja. Men hobbybil, ett långsiktigt mål, det är väl att använda något roligt. Så är det. Men visst hade du lite fler bilar också, va? Ja. Jo. Ja, vi går väl och titta. Det är precis som att det är någon förnekelse att du inte har fler bilar. Ja. Ja, men det är ju bara skrotbilar så att det är väl inte så mycket att visa kanske. Här är du en bubbla ju. Ja, jag har någon plan för den någon gång. Det var Lena gillade snära. Men... har du. Soltak eller vad heter det? Ja, visst. Han står bara ute nu tillfälligt. Jag brukar ha han inne, men... Ja. Vad är det här då? Syndap? Syndap service? Ja. Ja, vi kan kolla på det också. Har du mopeder med? Och här var det mer bilar. Ja, det är väl det. Vad är det för någonting? Ja. Det är en pickis? Ja, Ford pickis. Det är en Ford F163. Integral cab. Vad menas med det? Eller unibody som de är. Du har inget separat flak. Jaha. Du har dörren. Och var du hittar den här någonstans då? Jag köpte den av en kompis i Jämtland. Jag fick... Eller jag tjatade inte. Jag frågade en gång om jag fick köpa den. Han var lite tveksam. Sen varje gång jag hälsade på han då, varje gång då gick jag och pratade med bilen och frågade när ska du flytta hem till mig då? Och till slut då, ja, då gav han ju med sig. Och då flyttade han hem till mig. Och ja, vi skulle egentligen köpa en ny soffa då, vi hade gjort ordning i vardagsrummet, men då ringde jag och sa att vi får vänta. Men då hittade vi en begagnad soffa som var jättefin, så det var ju... Det här är mycket bättre. För hade vi köpt en ny soffa, då hade ju den varit begagnad nu ändå. Så att... Ja, så är det. Ja. Och när ska den här vara klar då, du tänkt? Nej, jag vet. Alltså, jag funderar på... Jag har ju en grej jag håller på med just nu, men när den är klar... då tänkte jag sätta igång med den. Alltså, den här bromsar så har inte gjort ordning på han. Jag har lite grann plåtjobb på han, och så sen ska jag i med någonting i pannrummet. Men motorn är klar och lådan är klar, så att i och med att han inte ska lackas och bökas på mig, så borde det väl gå rätt fort. För det är alltså sånt tar tid, när finishjobb tar tid. Och den här är ju finishen klar på redan, du ser. Ja, titta här. Ja, kromad armbåge. Det är redan färdigt. Och var kommer den här ifrån då? Alltså, den är importerad? Ja, den är importerad. Alltså, jag fattar inte. Den är tagen in 2000, men det är aldrig någon som har reggat in. Alltså, den är förreggad. Men det är aldrig någon som har registreringsbesiktat. Jag fattar inte varför, för han är... Men klart, jag ska inte säga något. Jag har inte registreringsbesiktat än heller. Så. Nej. Jag tar tillbaka allt jag sa. Det ser ut så här. Fyra nyanser av brunt. Men ska du behålla den här looken? Ja, motorn ska måla upp och göra snygg. Så att det blir ju liksom, den kommer jag se helt fel ut där han sitter. Men det är ju min bil, så då tänker jag göra så. Nej, jag tänker inte göra någonting onödigt på den här. Men det är ju komplett allt. Alltså, de har inte klippt några kablar när de har lyft ur motorn, utan allting sitter det ska. Jag har ju provat satt i batteri, allting fungerar. Fläkt och torkar och allt funkar. Så det är klart, sånt underlättar ju. Nej, det här blir ju inte en renovering, det blir ju mer bara en igångsättning. Men det är hyfsat gap. Ja. När det är fullbredd. Ja, den är snygg. Det här med att inte, alltså att den är integrerad... Flak då? Ja, det där är ju en liten udda grej.
Är det ovanligt det på? Ja, alltså de gjorde dem ju 61, 62, 63. Det har faktiskt kommit, det finns faktiskt några i Sverige. Det har kommit några nu, bara senaste åren. En kompis i Timrå köpte faktiskt en 62 tror jag nu i vinter någon gång. Så det finns några. Men de har klarat sig bra. Det är lite rost i taket där, Roger. Ja, den hade... Jag har tagit bort lite mer än som behövs, men... Den var lite risig på den här sidan, dropplisten, och så taket ner. Lite kondensrost. Ja, och vad ska du ha för motor i den här? Jag har en 69 351 Windsor som... Jag ska besikta den först, sen kan vi prata om den motorn. Mm. Och här är det nästan en Ford, typ inte alls. Ja, nej, det här är... Ja... PV-sport? Ja... Ja... Ja, det var ett sånt där infall bara. Ja, det är väl kul bil så kanske för någon, men... Vi får väl se när den blir klar. Lena kan ju köra omkring, men... Titta, sån här hade jag på min bil också. Det är 60-tal. Ja, och, alltså den här grillen är omgjord på 70-talet. Det här är äkta vara, det är inget fejkat senare retro-grunka, utan det är riktigt. Så att, den får sitta kvar. Men den här är nästan klar då? Den ska stoppas? Ja, jag ska ju ge mig motor, jag ska koppla upp lite el och in med gummilister och innertak och mattor och sånt där då. Men jobbar du liksom på flera projekt samtidigt eller? Ja, ibland. Eller ja, jo, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det här står ju ett gäng motorer, säger jag. Ja. Jo. Vad ska de här vara till? Ja, men det här, den, det är ju en 312. Det är ju till den här. Men det här är ju en bil, den såg jag ju inte ens. Ja. Vad är det här för något? Det här, vänta, det här är en... Thunderbird, va? Ja, också 56. Jag sa ju att jag hade några fler 56-objekt som stod och skämdes. Så det här är skämmas-stadiet nu? Ja, nej. Nej, det han har nog passerat det. Jag har inte gjort någonting åt den här bilen än. Och var hittade du den här? Den köpte jag i Skellefteå för 4 år sedan. Och jag har inte gjort någonting. Men hur länge, vad är regeln för att få skämmas? Hur länge ska de få stå då? Ja, det vet jag. Det kan jag inte säga. Nej. Det är individuellt. Här är en 302. Det ska jag ha. Den tillhör en bil som är uppe. Vänta, har du fler bilar? Ja, några. Nej. Och så här är ju Volvo-motorn då. Ja, det är ju inga konstigheter. Volvo snurrar. Här är den där 351 som ska in i pickupen. Den är inte målad, men den är klar i övrigt. Och när ska Thunderbirden vara klar? Den här? Ja. Ja, men jag vet inte riktigt. Jag kan inte riktigt säga, för jag har några andra som går före. Några andra vad då? Projekt? Mm. Men du är ju en hårdare när det gäller bilar ju. Ja, jag har ett litet problem. Jag har det. Men den här var det lite jobb på? Ja, den här är en hel del jobb på. Men det är en hel del jobb gjort också. Så att, ja. Men återigen en Ford? Ja, jo, det är ju det. Men det är ju en 56 också. 56 är ju fin alltså. Det är ju... Ja, när man ser den så här så ser det ut som att det här kommer att ta flera år. Ja, men det kan det nog göra. Det tror jag. Men man har ju hela livet på sig. Ja, som livet. Sagt... Man ska inte räkna i tid. Det är ju ett intresse. Det är en hobby. Det är ju roligt, ja. Jag har lite dåligt med plats egentligen. Jag ska ha haft fler hyllor, men samtidigt det är ju det att när man väl har satt ihop grejerna man har, då har man en massa tomma hyllor, så att jag vet inte. Nej, men här. Vi ska se här. Oj! Vad är detta för någonting? Kan du zooma där? Ja, D0ZE. Ja, det här är en topp från en 70s. Boss 302. Och vad gör den i ditt garage? Vänta på sin tur. Och var hittar man sådana grejer? De har jag köpt från USA. Det är synd, jag har en annan motor men den är inte hemma. Det är en 351 Cleveland de ska på. Det här är originaltopparna till den. Det är ju samma toppar i... på det stora hela. Men...
Sen är det ju det, jag måste göra om dem lite grann. Cleveland har ju torrt insug, det går ingen kylvatten genom insuget. 302 Boston är ju Windsor-baserad, den har ju, går ju vatten genom insuget, så jag måste borra och plugga lite i dem. Men jag har ju köpt dem själv, så jag får göra vad jag vill med dem. Eller hur? Exakt, dina grejer. Ja, här här köpte jag det här. Det här ska tydligen vara det bästa gatvänliga, bästa tvåplansinsuget som finns till dem. Jag tänker inte tala om vad det kostar. För att Lena kanske ser det här. Men det var dyrt. Men det kommer att bli fränt. Och det är ju huvudsaken. Jag ska ha den i en ganska liten bil, i en sån här faktiskt. Med en sexväxlad manuell bakom. Och den, ja, den ligger här under den växellådan. Det är ju en T56. Ligger här under och väntar också. Mm. På att få komma igång. Du Björn, nu måste jag byta minneskort i kameran. Men jag tror att vi bryter det här. För att annars kommer det här bli världens längsta avsnitt. Ja, det är väl det. Ja, men vi gör så här. Vi kommer tillbaka med en del två, så får du visa upp vad mer du har där uppe på övervåningen helt enkelt. Ja, alltså det här är ju som en ratbod. Ratbod? Ja, jag har lite... Du kan ju... Jesus.